Jesus Christ. Ah, för helvete. Åh oh, nej. Bara så vet, höger, använd din sköld och så sen vänster. Jag bryr mig inte, jag bara spammar. Jag pissar på honom. Jag kommer boys. Say goodbye. Men du lever. Alltså vi kan inte döda varandra, det går inte. Nu kan vi. Alltså det här är omöjligt. Det är helt odödligt. Jag sa Jag sa det, Bridget är det dummaste man kan få. Look at this! I took 9 million steps today.